Efter hela fyra strykningar här i kvällens sista lopp så har vi åtta ekipage kvar bakom startbilens vingar. De kommer här i utgången av svängen och har 100 meter kvar till start. Kommer iväg. Vi har invändigt nummer två Sandro Di Pippo på utsidan med nummer fyra Nock Nevis. Galopperar nummer två Sandro Di Pippo på väg till ledningen då nummer fyra Nock Nevis. Invändigt är det dock nummer ett. Diskvalificerad nummer 2, Sandro Di Pippo och Andrea De Moro. Ett Bear Rail är det som håller täten, följde i rycket av 9 Gliding Cash. Vi har ett halvvarv på 1.12,5. Vi har som första häst i andra spår nummer 4, Nock Nevis. Där invändigt hittar vi nummer 10, Volvo. Sen följer 5, Maja Lisa. Därefter har vi nummer 6, Barkbox Lucifer. Längre ner också nummer 12, Juliet K. Nummer 1, Bear Rail, leder loppet här med knappa varvet avverkat. Har nummer 4, Nock Nevis på utsidan när de här passerar 1000 meter på 1.16,2. Nummer 4, Nock Nevis sätter då hård press på ledaren här inför slutrundan. 4, Nock Nevis. Fram i andra spår nummer 9, Gliding Cash. 4 Nock Nevis står över ledningen. 9 Gliding Cash kommer upp utvändigt. Vi har sen invändigt nummer 1, Bear Rail. Lucka har vi även nu för nummer 10, Volvo. 4 Nock Nevis med nummer 9, Gliding Cash på utsidan. Där bakom följer nummer 10, Volvo. Vi har sen nummer 6, Barkbox Lucifer. När nu nummer 9, Gliding Cash, pressar för att om möjligt ta över här innan slutsvängen, gör så. Nummer 9, Gliding Cash i ledningen. Upp på utsidan kommer nummer 10, Volvo. De kommer här i utgången av den sista svängen. Det är nummer 10, Volvo, som tar över. Nummer 10, Volvo, före nummer 9, Gliding Cash. Nummer 10, Volvo, 9, Gliding Cash, långt ner till resterande del av fältet, men i klar ledning åt mål, nummer 10, Volvo.